Så att då fick jag gjort den här också med mig själva. Det finns alltså två i världen. Det är nog världens minsta V16. Den har den är på 62 kubik. Formen är 16 millimeter och slaget är 18. Den har allt det där som jag ska ha. Fråga om underkylar och laddlöskylar och så vidare och så vidare. Men man måste vara relativt i sina sinnesfulla bruk när man gör en sån här motor. Därför att om man tittar på om man tittar på tändföljden, den som bestämmer alltså hur cylindrarna ska tända, så är det ungefär som att läsa telefonkatalogen baklänges. Tändföljden i den här är 1, 14, 9, 4, 7, 12, 15, 6, 13, 8, 3, 16, 11, 2, 5, 10. Det rör sig inte om man inte läser vad det gäller att göra kammarsen och systemet. Så man får ha lite respekt för det här, va? Men icke förtyd och sagt också, så gjorde jag en sån där modell. Och innan vi tar pausen nu så ska vi se om vi har privilegiet att i det nämnta sammanhanget få avlyssna världens minsta 1600 motor. Man ska aldrig vara försäkrad som den, men vi ska göra så här att vi tjockar in lite för den släver. Några cylindrar de ska dela på det hela. Vi ska alltså ha en viss förstås för att det här sån här går inte att röra. Vi måste ha en försäkring och ställa förstås förväntningar.